Ja, vi ska räkna ut sinus för 20 pi av någon anledning. Och då är det ju 10 varv man kan ta bort eftersom ett varv är 2 pi. Och tar jag bort 20 pi så blir det ju 0 kvar. Så att det här är ju samma sak som sinus för 0 grader eller radianer. Och då blir det ju 0. 17 pi, då kan jag ta bort 8 varv. För då blir det ju 16 pi. Och då har jag sinus pi kvar där. Och sinus pi, det blir ju, om man tittar på enhetstecken, är alltid bra att ha. Då hamnar man ju på noll också där. Men däremot cosinus blir ju minus 1 där. Ja, något liknande på C där. Ta bort 6 varv. Och då blir det 0,5 pi. Eller pi halva. Och det är ju, pi halva är ju 90 grader här. Och då är ju sinus blir ju 1 då.